Så, nu blir det rätt. Kan vi ha så next skilt damer? Kanske att jag spanar Elvis var skilten inne i huset. Det skulle skriva där. Du skriver proper fuck candy ass. Jag får inte ta fra. Just trust me. Okay. Motor linking Ekskimo iglo to the max. Såna kavablök. Hej där, kom in nu. Jo, nu rycker det så perfekt där. Fuck. För det inte läsa om att Ekskimo. Jag är pansk men det är inte. Ja, det är How's to take clay? Ja, minigun kavablök. Skit också att linje. Ja. Nå, men för jag gräva vad gör det. Det är primärt jag bara gräva obsidian. Det är kallt. Men vi har Esbern kläder så vi drar som. Du kan ska göra något så. Nej, börja nu. Jag kom käv ju det när jag spelar allt annat ju. Säger den ännu nu. Han Röjne kommer in men han vet bara inte hur han gör. Mr. Bubbles Fluffy. Nej. Kan vara det kakla han och spräka du fan. Och spräka du kakla han. Fluffy Kins. Du, kan första namnet från? Kan du hugga det? Och kände vi där att det var slöjt eller först? Oh shit. He said to me, nej, Fluffy Kins. Det kommer från... Det är chatt now. Ja, vi det är föringar att jag så tänker säga här. Jag vet inte, jag kommer vet du nu. Vad är för något vi säger? Nu är det jätta, inte? I don't know. Som att jag är draktniver. Jo? Yes. Vad nummer då är det? Nutja fjärs. Det ser nu ut men... Okay, I will fix this. Dricka inte så här. Smälter. Smälter. Tjejligt. Där. Jag kan nog en plus här. Flott arbete sån. Alltså halt är det. Hur störst är det den ger? Störst är det. Ekskimo. Nej, Eklo Jokon. Hon ser faktiskt awesome ut. Ordentligt runt faktiskt. Ordentligt runt. That was I said. That's what... Ice said värst. Nu gör det nog så flatt då. Jag klarar också lunch vi faktiskt har brukt banan. Det var det. What? Can you come here over to mine? I am on my way. Det räknar här bro. Ut i vattnet. Yes. Ikke? Kanter det när den är. Ett bein i räknar ett bein kava. Oj, det var grafiken. I'm on my way. Nej, för kava till det. Jag tror just blåvatten i allt bara stant i här. Kava? Jag har inte sett kava än. Det är först för. Vi kan inte med eka lära kava om man har kava. Jag kan bara kava över
och kava som ett iglo. Okay, nu To är the just max. okay proper iglo. Kan nu? Song. Och kan man ska sova här nu. Hey! What are you doing? Up. Pick this up. So go like so out. Så ja. Hur jag snack skilt? Alltså följa mig. Snack hjärta där över. Fyra trush. För fullt turs, ja. Jag räknade. Vad sker nu? Cashier. Allt är fyrkanter. Så det är ju. Fuck. Åh nej. Yellowstone. Rattlet full. Åh nej. Du rycker det bugspal. Hallå. Jag prövar att köra en och mitt hus, men det räcker slett inte bara i elden. De slett inte. Vi prövar att köra en, hur säger det? Försk. Jag sa inte det nu. Jag får lunch dammars, nej! Vad är det för något du menar vi? Furniture, ja, som bränner. Full nas. Ja, allt ja. Varsågod skulle vara det a fucking joulaträ. Okay. On the journey till att finna jollaträ. Jag fann jag en Nej. Journey. journey, yeah. Woohoo. Heter Super Apple. Oh yeah, that was super. Give me, yeah man. Okay. Vad jag det spott skilten på allt. Så kan bli det. Okay, jollaträ. Yeah, ikke hers. En lamp. Nej, säger. What är det så? Jag ska gå runt och svär. Motherfucker! Att det var ötta där. Innocent. Hade inte gillat trä. Kvätt. Vi är Ekskimo, så inte fucking... Anna! Get out of the house. Och jag vet inte, jag tog upp i kunskap plantat ut. Döja, alltså explosionen. Vad? Döja, första explosion. Kan väl säga att du kör långt? Nej. Ja, Jo, du kör jollaträ. Skriva fri, ja. Sup! Fuck you. Jag vill ha jollaträ. Kustjörs ta. Ja! Och hacks. Alltså, hej, du kört. Jag har såna här seats. Men jag vet inte gjort det. Ja, det var det som fan med heltur då. Jag förstår det inte.
Men det är Jag fett. förstår inte. Ja, många Youngkins. Youngkins! Hej, vad är rannstjövne? Jag får sutja dig. Ranchor? Ja. Här borde vi ranchor vi. Ja, Bambi, alltså prinsen i skau, och jag vet inte skauer. Hjalmaren sa rannstjövr. Abbarino, babadino, babelimo, Det är timberino. ändå Jonas som blir på med ranchhusen. Och Evil Satan. Evil. Okej, då. Nu har den server dedikerat till Pirate Adventure och en till Eskimo. Eskimo Adventure. What? Nej, det är bara Eskimo. Ekskimo. Det är inte Adventure, det är bara... Okay, hoppy. Oh yeah. Kom spel Brink. Jag är förliggande brusaren. Jag vet inte hur långt det har trender här långt. Internet. Ja, pass. Och vi är en timme framför tycken så... True. I Danmark. In Denmark. För det In är Denmark. the place where drunk people gathers. Go on killing sprees. Nej, jag tyckte bara är färdig. Kom, just to be sure. Oh yeah. Det var vitt om inte hade klarat. Men det kan vara om inte hade klarat akkurat. Det ska kvalitet. Perfect! Åh, vad hänt här? Come on. Oh yeah. Ja. Hur snack boilet där inne? Där så måste du också. Ja, jag sa det. Just awkward all right. It did something all right. Trapper is for losers så är det för just det. Yeah. Akkara iklo. Som heter... Hur svarar den heter? Jag blir glömma. Yeah, I don't know there. I proper fuck candy ass motor linking Eskimo iklo to the max. Okay. Och så har vi ett smokeface bar. När jag säger kanske mer bara fucked up. Beno. För Beno. Är det next scramble med? What is this? What is this? Jag kan scramble väck. Okej, kom höra. Där. Ja. Det kan jag säga. Yeah. Oh. Hello. I come here. Okay. We've been every Eskimos. Jag kan skriva det där. Det är så allt kavan. Ja. Och isen. Och det är hålet som är där man fiskar ju. Så jag bara hört. Ska jag komma över? Ska vi över dig nu? Fuck, jag kommer Ekskimo. Jag finner sten nu. Det är också insulting eller är det bara allt med allt? Stigar, kall det stigar, bra. Jag finner hela sten. Här är fan. Phew. Esbern så arbetar det hett. Ja. Jag hade ett också swell arbete. There you go.
Die pick! Så man får som in här. Är allt amerikanska. Ja. Ut här. Fast jag kan lugga skapa. Säker för alltså. Oh, det är kört. Ja. Woohoo!